Då ska jag bestämma ekvationen för linje B här. Och då är det så att den här räta linjen då har ett M-värde som är 3 eftersom den skär y-axeln i 3. Så M-värdet är lika med 3. K-värdet som då är förändringen i Y-led genom förändringen i X-led. Om jag går två steg ditåt så kommer jag dit. Men om jag går tre steg Dit, så går det två hela steg uppåt. Så om x-värdet ökar tre steg så ökar y-värdet med två. Så k-värdet blir två tredjedelar. Så jag skriver då y är lika med det här k-värdet. Två genom tre. Och så sen det här x-värdet det får hänga med här uppe tillsammans med tvåan. Så två x-tredjedelar. Och sen m-värdet plus 3. Sådär, där har vi rätta linjens ekvation för den blå linjen.